Hej allesammans och välkomna till dagens video. Idag ska vi ha ytterligare en sån här liten rosa box. Och vi ska nämligen snacka om en limited edition box med Garnier. Även den här boxen är jag tyvärr lite osäker på vad det är och så i och varför och vad den kostar och så. Men jag kommer lämna all information och sånt nedanför i beskrivningen. Och den här videon är som alltid när jag gör videor där jag öppnar till exempel boxar med Lookfantastic, så är de i betalt samarbete. För jag är ju ambassadör för Lookfantastic. Så jag hoppas att ni är taggade på att se den här videon. Jag har inte tittat vad som är här i, mer än det som ligger här på toppen har jag givetvis sett. Och jag gjorde ju då nyss en video där jag öppnade en lite mer, vad ska man säga, ändå en lite lyxigare hudvårdsvideo. Men jag vet att jättemånga av er älskar Garnier, så jag hoppas att den här finns kvar på hemsidan när ni får den här videon. Låt oss dyka in i den här lilla boxen. I den här så fick vi ingen typ av litet informationsblock eller papper och ingenting om vad som är i. Så att jag hoppas att jag hittat det och länkat det här under videon givetvis. Men låt oss börja med det. Här i är det först och främst två stycken sheetmask. Vi börjar med den här. Det här har jag aldrig sett innan. Det här är alltså Garnier Skin Active Vitamin C Shot Fresh Mix Tissue Mask. Och här i så är det liksom vätska i den här. Och här uppe är det en sheetmask som inte är blöt. Och vad det ser ut som, bara av att ha tittat så här rakt upp och ner, så ska man spräcka den här, eller vad man ska säga. Och sen så kommer vätskan och masken blandas ihop och man använder den precis som en sheetmask. Så det här är alltså en sheetmask helt enkelt. Den är vitamin C baserad ser det ut som. Min hud älskar inte vitamin C. Jag har lärt mig att hitta några vitamin C-grejer som funkar för mig, ett visst antal ämnen eller en viss typ av ämne. Men jag vet inte de här, jag får definitivt läsa på lite mer. Men jag tycker konceptet är väldigt roligt. Att det är liksom att man får göra någonting. Man ska liksom knyckla ihop den här så att den spricker typ. Mycket spännande. Och den andra sheetmasken, jag tror att det här är deras original moisture sheet eller moisture bomb som jag älskar. Men i Sverige, det här är ju ändå Storbritannien får man ju säga, Lookfantastic då, så tror jag att förpackningarna bara ser lite annorlunda ut. Men det här är alltså Garnier Skin Active Moisture Bomb Tissue Mask. Det här är alltså en sheetmask som har jättemycket glow och väldigt mycket fukt i sig. Och jag älskar de här. Den här är verkligen en av mina absoluta favoritsheetmasker. Jag märker en jättetydlig skillnad väldigt, väldigt snabbt. Så jag, alltså direkt efter applikation liksom. Så det här är faktiskt en av mina go-to-masker. När jag är såhär, åh nu vill jag bara att mitt hud ska vara den bästa som den bara kan vara liksom. Då väljer jag jättegärna den här, jag har flera stycken hemma redan. Som jag brukar ha hemma alltid. Så det är roligt, två stycken sheetmasks. Bra grej istället för massa småprodukter. Sen har vi någonting, det här är en av de grejerna som jag är mest taggad på. Nu ska vi se om jag kan ställa alla mina saker. Det första är, Garnier har tydligen släppt en ny micellar rose water cleanse och glow. Jag tror att det här är en del av marknadsföringen för den här liksom, den här boxen. Jag tror att vi allihopa någon gång har använt micellarvatten ifrån Garnier. Det är ett av marknadens bästa om man nu älskar micellarvatten. Och det här är alltså en, det står här, recyclable, alltså du kan återvinna hela förpackningen. Micellar Rose Water Cleanse och Glow. Jag kan ju inte säga någonting om doften och sådär. För er som inte har hängt med, åh jag känner faktiskt lite doft. För er som inte har hängt med, jag har varit jättesjuk hemma i 2 veckor i corona. Jag har ingen doft och ingen smak, så att jag kan inte säga så mycket tyvärr om det. Jag ska inte smaka på dem heller, men det här är i alla fall ett micellärvatten med ros som ska ge mycket glow. Älskar originalet, jättekul, den här ska jag definitivt testa. Åh, vad sjukt att jag kände någon doft. Det var säkert för att det var en bekant doft, tror ni inte det? Det är tydligen de bekanta dofterna som kommer tillbaka först. Sedan har vi någonting som jag inte har sett på många, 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 många år. Jag visste inte att den görs längre och det står ju faktiskt New Formula nu, så kanske har de tagit tillbaka den då. Eller så har jag bara missat den. Det här är L'Oréal Paris, deras Hydra. L'Oréal? Var vi inte på Garnier nyss? Garnier och L'Oréal, jag kopplade bara direkt att allting skulle vara Garnier. Är det här inte en Garnier-box nu då? Jag måste titta på de andra. De här var ju också Garnier båda två. Alltså jag vet att Garnier ägs av L'Oréal, men jag trodde det skulle vara bara Garnier skriven. Det här är i alla fall L'Oréals Hydra Genius Aloe Water. Och det här ska tydligen vara
en superbra och superpopulär, jag har sett den så många gånger, typ återfuktande kräm i gelform. Den ska vara helt, alltså ingen grease, den ska inte vara flottig, inte fet på något sätt, utan ha, ge mycket glow, den har hyaluronic acid och aloe vera vatten etc. Ska hålla huden återfuktad i 72 timmar. Jag har inte testat den, jag har ingen aning. Jag tror att jag testat den någon gång när jag var yngre, när jag inte liksom var insatt på något vis. Men tydligen så är det här en ny formula, så jag kan inte svara på om den här är trevlig eller inte. Men det är kul i alla fall med full size. Jag är lite nu Garnier och L'Oréal att jag trodde att allt var samma. Det är två grejer kvar. Det är först och främst L'Oréal's Revitalift Filler plus Hyaluronic Acid Replumping Eye Cream. Det ska tydligen hjälpa till att förlåt för mitt lite så här, jag har lite svårt att andas fortfarande. Ska tydligen hjälpa till med rynkor och plumpa under ögat och hjälpa till så att hålet här längst in inte är lika synligt. Revitalift är väl L'Oréal's anti-aging serie eller? Så här ser den alltså ut. Svinfin förpackning, den är stor, 15 ml. Och där står alltså ice på. Jag tror inte att jag testat någonting från Revitalift heller, men jag tror att det är en väldigt väldigt populär serie, för jag tycker att jag ser den här ofta. Men det här är alltså deras ja, där det är patent. Nu ska vi se, patent pending. Ja, men alltså det ser trevligt ut, en ögonkräm i full size. Och det sista är det som jag tror att jag är mest taggad på. Det är Revitalift Filler Hyaluronic Acid. Och det här är alltså L'Oréal's Hyaluronic Acid Serum. Också ifrån Revitalift Filler, eller Revitalift serien liksom. Oj, här var det kaos. Är det något som har gått sönder eller? Limmet på de här lapparna, på liksom etiketterna, de har varit på vift. Nu ska vi se här om jag kan sätta tillbaka dem rätt. De har glidit av så att säga. Det kanske har blivit så i värme eller nå. Nu ska vi se här, jag måste bara fixa det för annars kan inte jag prata. Så här ser det alltså ut. Det här är alltså ett hyaluronic acid serum. Och det här ska tydligen vara ett också ett väldigt omtyckt serum. Jag har läst mycket om det här tidigare och faktiskt stått med det några gånger för att jag skulle vilja ha några lite bättre, lite billigare alternativ. Du vet inte jag alls vad den här kostar på rak arm. Men ett bättre, lite billigare alternativ till er som frågar ibland, som inte vill eller kan lägga lika mycket pengar på hudvård, så är tydligen det här ett bra alternativ. Jag vet inte alls, ni kanske har åsikter, det är bara att lämna dem givetvis här nere. Men det ska vara, det ska lämna huden ordentligt återfuktad och göra så att vi blir mer plumpade, att vi ser jämnare ut och att huden ska se mer bouncy ut. Så jättespännande tycker jag. Det roligaste i den här boxen, som jag personligen då är den här, det nya Garnier vattnet är jag löjligt taggad på. Och faktiskt den här sheetmasken som är lite konstig. Jag måste läsa på den här efteråt, jag tror att jag ska använda den här ikväll. För att tanken är absolut inte att jag ville eller att jag skulle spela in videor. Men jag ville så gärna få upp de här boxarna till er så fort som möjligt. Så jag behöver gå tillbaka till och vila nu. Men de här tror jag mest på alltså. Men så himla roligt. Jag hoppas att ni tyckte att den här också var roligt. Jag kommer länka både den förra videon och den här videon, alla länkar och allting här nere för beskrivningen, så att ni kan kika in lite utav Look Fantastics boxar. Och sen tror jag här i dagarna också förhoppningsvis att Look Fantastics månadsbox också kommer. Det är inte jättemycket video kvar på hela året, det kommer en hög till, men är ni sugna på någonting väldigt väldigt speciellt så let me know. Jag tror inte att jag kommer göra så mycket jul- och nyårssminkningar och så, eftersom vi allihopa förhoppningsvis kommer att vara hemma i år och inte träffa så mycket människor, så tror inte jag det är lika intressant. Utan jag tänker att jag gör lite lives i samband med det, eftersom jag kommer vara hemma själv. Så kika in på min Instagram så kommer jag definitivt att hitta på lite bus där. Tack så mycket för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera och tack Look Fantastic för att vi gör den här videon tillsammans. Ha det så bra!